till maj. Bra, Ludde! Ta bollen nu. Ludde, du var lite för kek. Ludde, loss! Jag ska fixa mat. Oj, oj, jättehungrig. Ska fixa mat. Jag har bollen här. Oj, jävlar. Bra, Ludde! Mm, det är nog våra också. Kom Jonna så får du vara med på film. Ludde! Tar du Felix? Felix? Ludde, kom här. Loss, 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 loss. Ludde, loss. Vilka bråkar? Gud, han blev knockad liksom. Jag skulle vilja ge mina hundar mat, ja. Han är strax klar. Men det kan jag göra här. Ja, ja. Men,